Så där, då har jag tre stycken linjer som är utritade. och De innesluter tillsammans en triangel. och Jag ska beräkna koordinaterna för triangelns hörn. Så Jag ska veta den punkten, den punkten och den punkten. Och Vad betyder det här då? Ja, om jag har de här tre rätta linjerna så ska jag alltså ta och hitta skärningspunkten mellan två av de här linjerna. Det vill säga hitta lösningen till motsvarande ekvationssystem. Så Jag kommer att rita tre stycken ekvationssystem som jag behöver lösa. Jag har det första ekvationssystemet. Det är då y plus 2 x är lika med 3. Och så tar vi den här. y är lika med 2 x plus 1. Det där ekvationssystemet behöver jag lösa. Och Då kan jag byta ut y här med det som står på den här sidan. 2x plus 1. Så jag får att 2x plus 1 plus 2x är lika med 3. Så jag får att 4x plus 1 är lika med, lika med 3. Jag subtraherar. 1 på båda sidor så får jag att 4X är lika med 2. Så X är lika med 2 genom 4, alltså en halv. Och vet jag att X är en halv så kan jag räkna ut vad Y är. Och då får jag att 2 gånger en halv plus 1. 2 gånger en halv det är 1 plus 1. Det här är alltså 2. Så skärningspunkten är en halv 2. Så det här är första skärningspunkten. Sen tar jag nästa skärningspunkt och hur kan jag hitta nästa skärningspunkt? Jo, då kan jag välja att ta den första linjen och den tredje linjen. Så då har jag y plus 2x är lika med 3 För de måste ju också skära varandra någonstans. 0,5x minus y minus 2 är lika med 0. Då har jag ett nytt ekvationssystem som jag ska lösa. Och Hur hittar jag lösning på det? Då? Ja, hur ska jag substituera? Jag ser att jag har minus y här så att jag kan addera med y på båda sidor här. Så 0,5x-y-2 minus y minus 2 är lika med 0. Jag kan jag skriva som 0,5x-2 minus 2 är lika med y. Sådär. Och så byter jag ut det här yet mot 0,5x-2. minus 2. Så får jag alltså 0,5x minus 2 plus 2x är lika med 3. Då har jag gjort det utbytet. Och nu kan jag lösa ut vad x är. Sådär. Och då får jag 0,5x plus 2x. Det är detsamma som 2,5x. Och vad får jag här? 3, jag adderar med 2 på båda sidor. Så 3 plus 2 det är 5. Så x är lika med 5 delat med 2,5 och det är 2. Så x, vi kan skriva det x, är lika med 2 här. Och då kan jag beräkna vad y är genom att stoppa in tvåan i den här. Så får jag 0,5 gånger 2 minus 2 är lika med y. 0,5 gånger 2 är 1, 1 minus 2 är lika med y så y är lika med minus 1. Så den andra skärningspunkten som jag får fram det är 2 minus ett. Sådär. Så då har jag fått fram skärningspunkt nummer 1 och skärningspunkt nummer två. Då ska jag få fram skärningspunkt nummer tre. Och Nu har jag ju använt den här linjen och undersökt när den skär. Först den linjen och sen den linjen. Så då vill jag ju se när den här andra linjen skär den tredje linjen. Då har jag hittat alla möjliga skärningspunkter. Så jag tittar på ekvationssystemet y är lika med 2x plus 1 och 0,5x minus y minus 2 är lika med 0 och hittar lösningen till det ekvationssystemet. För det är ju samma som, som skärningspunkten mellan de här två linjerna. Och Nu har jag y lika med någonting här så kan jag byta ut det här yet i den andra ekvationen med det som står på högersidan här. Så då får jag 0,5x minus parentes här då. 2x plus 1 slutparentes minus 2 är lika med 0. Varför måste jag använda parentesen? Jo, det är därför att det står minus y här. Så att det är minus allt det här inte bara första termen utan allt det här ska subtraheras. och Då måste jag ha en parentes runt. Står det ett plustecken så behöver jag inte tänka på det för att jag får inga teckenbyten. Men här då så får jag 0,5x minustecken före. Tar bort byttecken. Minus 2x. Minus plus blir minus 1. Sen blir det minus 2 är lika med 0, Sådär. 0,5x minus 2x det är minus 1,5x Minus 1 minus 2 det är minus 3 där, lika med 0 Det jag gör nu det är att jag adderar 1,5x på båda sidor bara för att få x positivt. Så då får jag minus 3 är lika med 1,5x Jag tar minus 3 och delar med 1,5 på bo, eh, delar med 1,5 på båda sidor så jag får minus 3 genom 1,5 så skriver jag minus 3 genom 1,5 är lika med x så x är lika med minus 2 och om x värdet är minus 2 så kan jag räkna ut y värdet genom att stoppa in det här i den första ekvationen så vi gör, delar upp det här lite grann så jag får då att y är lika med 2 multiplicerat med minus 2 plus 1. Så det här är minus 4 plus 1 som är lika med minus 3. Så den tredje koordinaten är då minus 2 minus 3. Så vi skriver svar. Koordinaterna är. Och så skriver vi dem här då 1 halv, 2, 2, minus 1 och minus 2, 3. Nej, minus 2, minus 3. Minus 3. Så, där har vi alla tre koordinaterna. Och det spelar ingen roll i vilken ordning man skriver de här koordinaterna, utan så länge man har med dem alla tre. Men så där är principen hur man löser en sån här uppgift.